Då tänkte jag så att vi börjar med att panelen får en minut på sig. Och ska jag kanske säga det där som ni inte hann att säga. Men ni får gärna hoppas att det är inget tvingat. Men ni, Jempel som Johanna som jag gick in och bröt. Kanske var något sista man ville säga. Jag tar tiden så att det blir väldigt solidariskt. Och där får Johanna börja som blev avbruten. Man måste inte. Men jag har chans. Nej, jag tycker att dagen har varit väldigt bra. Det har varit väldigt mycket olika roller och företag och synpunkter. Men det som är liksom kärnan har varit mycket transparens, vilket glädjer mig. För då visar det att vi är på rätt spår. Så det ska jag ta med mig tillbaka. Toppen, tack. Vad vi glömde säga, vi brukar ju ofta prata om att inte vi har några resurser, att vi inte har några pengar, och det stämmer ju till viss del. Men vi har haft väldigt mycket folk, alltså vi har haft mycket så här, mans- och kvinnokraft på plats. Alltså vi har haft superhög närvaro, vi har haft ett jättestort kommunikationsteam, vi har haft en jour för de som ska lajka inlägg. Vi har haft en jour för de som ska jaga troll. Alltså det har varit så mycket folk. Så utifrån det vill jag bara säga att vi har haft jättemycket resurser för att vi har haft jättemånga aktivister. Och det är en, alltså det är en framgångsfaktor att man alltid är där liksom. Tack. Vill du tillbaka? Nej. Vi kan fortsätta. Hej, är ni pigga? Jag kan väl bara säga att det har varit kul att höra en massa exempel på det vi skissade lite på förmiddagen. Reaktiv proaktivitet, feministiskt initiativ brukar jag prata ganska mycket om, just i relation till det här att omfamna diskussioner som pågår. Och den där fokusartikeln du nämnde var ju jag, experten, som fick tycka till om er, där jag just lyfter er förmåga att agera på de här frågorna hela tiden. Ja, det var väl det, tror jag. Det var himla kul att få en massa exempel och avsluta med Norrlands guld. Apropå att backa tillbaka, vilka är vi? Vad står vi för? Och briljant med dina exempel på ton och tilltal som passar just er. Och det är jätteviktigt. Det var kul att se också. Tack. Jag har like på den då, Britt. Plus en. Ja, jag har samma reflektion, så jag har inte så mycket att tillföra där. Det var någon som frågade mig efter att ha pratat i morse om liksom jag då har den här klassiska kritiken mot facket, att de är kass. Men det var ju inte en högerkritik som kommit, det var ju en vänsterkritik. Alltså, håll kvar ideologin, det är ju det ni har, annars är ni ju rökta. Och att utgå från liksom individens perspektiv. Varför vill de bli engagerade? Och som sagt, vi såg här innan, nu precis med Norrlands guld. Liksom. Men vad är det som funkar? Det som man tycker är kul på konceptstadiet, byråstadiet, behöver inte vara det som de gillar. Inte för att det är dåligt, utan för att nej, en del grejer bara flyger inte. Men utgå alltid från liksom individen när man ska titta på hur man ska kanalisera deras engagemang. Du har mig. Tack. Ja, jag fick en fråga på lunchen angående det här som jag pratade om, att man kanske måste tänka om och våga välja ny väg och så vidare, och det kostar mycket pengar och det är stora steg att ta. Och då sa jag att ja, men då måste man kanske ta en uppföljande föreläsning och prata om agila strategier, om hur man tar små steg i taget. Att man kanske inte behöver göra precis alltihopa samtidigt och på en gång, utan att man kan liksom, och i förhållande till Johan som pratade om att mäta då, så var är Johan? Johan är inte kvar. Nej. Så är det precis det handlar om, att testa små saker och se om det funkar på publiken och känna efter och ha liksom kontroll över vad människor vill ha runt omkring oss, bit och så små steg som möjligt kanske. Tack, Stefan. Ja, det som jag glömde prata om lite grann, det är ju såklart som andra också var inne på, att mäta och testa. Våga testa hela tiden, för nu visar det några exempel som funkar riktigt bra och några som funkat jättedåligt. Och vi har gjort, ja, men vi postar ju 2-3 saker i veckan liksom. Så det tar, och det tog ju tid innan vi kom dit vi kom, så det ska man absolut göra. Testa, testa, testa. Tack. Och nu är det ju publiken som gärna får vara med. Och vi behöver någon engagerad person som kan hålla en mick. Vi behöver någon som kan gå här med micken. Är någon som är engagerad? Friskis och Svettis ser jag där. Jag tar Friskis och Svettis. De är alltid engagerade. Så har vi en här. Så, nu är det dags för frågor. Här inne har vi en fråga. Jag undrar, just när man följer upp, vad är det viktigaste ni
titta på i statistiken, så alltså när man sätter mål, vad sätter ni för mål och som vad är det ni följer upp i statistiken? Är det liksom räckvidden, hur många som har nått, eller är det antal likes eller delningar, eller vilket är viktigast för var och en av er? Är det någon speciell som du vill ska svara? Nej. Vem vill ta frågan eller svara? Ja, jag kan börja, men det är ju räckvidden, absolut. Organiska räckvidden är kul. Och sen så kanske man behöver köpa till lite grann, får man ta med det måttet också då. Och sen hur mycket som delas, alltså alla de här grejerna som du sa egentligen är ju intressanta. Och problemet är ju lite grann, vilket många tvistar om just nu tror jag, väl exakt hur man ska värdera det. Vad är det bra? Lite som jag var inne på i början, vi är ett rätt stort varumärke, vi når ut till nästan hela Sveriges befolkning när vi kör tv-reklam. Det är ju ett sätt att mäta bara ren räckvidd. Här på Facebook så når vi ut till runt 43 000 personer och ibland lite fler om vi får delningar. Vad är det värt då? Eftersom då pratar vi om dem, eller vi pratar med dem varje dag, och vi kan få tillbaks feedback också. Så det där är jättesvårt. Alltså det är ganska lätt att bara gå in och titta på Facebook och ta deras mätetal, men sen får man börja fundera, vad är viktigt för mig? Vad är viktigt för det jag jobbar med helt enkelt? Är det någon som vill tillägga något? Jag får en fråga där. Du nämnde liksom de här procenttalen. Det är ju det som man ofta kallar för engagement rate. Mm. Ligger ni i snitt par med liksom resten av dryckesbranschen? Eller hur mäter ni, om ni vet att ni kanske är supermycket bättre än alla andra som har 8%? Eller ni kanske är värdelösa? Hur vet ni det? Ja, precis. Ja, det vet man ju inte riktigt. Och jag vet inte om det finns liksom tillförlitliga undersökningar där, för vi kan ju bara vår egen. Jag har inte sett någon konkurrent. Jag vet att de här jättelåga värdena på engagement rate på 0,07, det var liksom ett generellt snitt, och jag såg någon annanstans att FMCG-varumärken, alltså snabbrörliga konsumentprodukter som öl är generellt, det var amerikanska siffror, men då var de väldigt låga. Då skulle jag säga att våra 8% var väldigt, väldigt bra, men det kan inte jag sätta i sten riktigt. Är det någon som vet om det finns sådana siffror att få tag på, så vore det superintressant. Har vi någon mer fråga? Hej, jag heter Sara Andersson. Jag jobbar på ett av de där fackförbunden. Teaterförbundet heter det. Jag är nyfiken på vad som händer sen. Vi har pratat om Facebook och vi har pratat om Twitter och Instagram. Det börjar komma mer rörliga bilder. Ska vi ha en egen tv-kanal? Ska vi ha egna webbutsändningar? Någon hade en podd. Vad händer sen? Det är sånt som vi som försöker springa efter och hänga med. Vad tror ni om ni får tänka fritt? Vem vill ta det? Maria? Ja, men det är helt rätt. Liksom, folk vill titta på lite mer lättillgänglig tv, så är det ju. Nu får jag chans att berätta här. Vi gjorde en liten fi-studio i valspurten. För vi blev inte inbjudna till de här debatterna. Så jag tänkte, ja men fan, vi måste ju få kommentera här och säga vad vi tycker om de här partiledarna. Så då drog vi ihop en egen studio och vi livestreamade. Sara, är det Fritzson här någonstans? Nej. Som man kan göra via YouTube. Men förut så att man var tvungen att ha 1000 prenumeranter för att få livestreama. Men nu räcker det med typ en prenumerant. Och så, ja men vi satte lite politiker i en soffa och några experter, och så tittade vi på debatten på TV, och så fick de sitta och kommentera, precis som när man kollar på fotboll, liksom att man säger nej men vad sa nu, och så blev det så här samtal och vi käkade popcorn, och var fantastiskt roligt. Och det där kommer vi göra mer av, och det kostar nästan ingenting. Så. Och, alltså, och rörligt. Alltså, jättekul att ladda upp native-filmer på Facebook. Få en sån spridning. Jättebra för algoritmen. Ja. Jag kan bygga på där. Jag tror att vi går mer och mer mot att företagen blir medieproducenter. Och det är det vi har sett nu med liksom egna podcasts. Ja, men om vi tycker att vi inte får in rätt grejer i media, eller de inte lyssnar på oss, eller vi får inte tala till punkt, då har vi en massa egna kanaler att göra det här i, vilket också blir väldigt bra om man hamnar i en kris. Då har man redan de här uppbyggda kanalerna att krishantera i, där man faktiskt får prata till punkt. Och vi har ju fått erbjudanden om att företag som vill vara sponsorer i vår podcast, för de vill åt vår publik. Så då har jag verkligen gått till det här att vi har blivit ett mediehus och konkurrerar liksom med de traditionella medierna. Så det är lite intressant. Det tror jag kommer växa ännu mer.
Jag tror att man måste göra en kanalvalsstrategi som jag pratade om. Det handlar inte om att kasta sig ut på 27 000 olika plattformar med samma sak, utan göra en noggrann analys över vad har vi för plattformar, och sen vara, ha liksom ett öga mot nya saker. Jag brukar prata om en digital navigatör som på något sätt ska ha som uppgift kanske inte att veta allt först, men som jobbar väldigt strategiskt med att fånga upp. För det kan ju sitta någon annan som har upptäckt LO för den här digitala navigatören, men som sitter med någon slags idé om att borde vi bevaka det här eller inte. Det tror jag är det viktiga, för det stora misstaget är att man startar en del kanaler och så gödslar man ut samma information på alla plattformar. Och det blir ju jätteviktigt att sluta hålla på med, att faktiskt vara mycket mer strategisk i de valen. Och rörligt, självklart, men igen, backa hem. Vad har ni för syfte? Vad vill era målgrupper och var finns de? Och vad finns det för chans att engagera dem på vilka plattformar och i vilket syfte? Någon annan? Nej, men jag skulle vilja fråga en fråga till Norrlandsguld där. För att jag satt och funderade på det när du pratade. Just beroende på det här med att inte lägga ut samma material på alla plattformar och tro att man trycker ut det liksom till, fast man inte då för en dialog på riktigt eller har någon närvaro egentligen. Och det är ju inte det ni gör alls, utan istället så har ni då väldigt specifikt innehåll för Facebook. Hur ser den processen ut när ni tillverkar det här, alla de här bilderna? Ja, det är... Vem är det som gör? Är det någon som har förtroendet att sitta och göra det här spontant och roligt? Eller är det en kostsam process? Ja, vi bollar ju lite grann, eller det är egentligen, nu tar jag åt mig för mycket cred. Jag, eftersom jag så att säga varumärkesägare, så godkänner jag det som ska gå ut. Vi behöver göra så i vårt företag helt enkelt. Det skulle vara jättekul att vara lite friare som ni var. Men det är byrån, Content Innovation i det här fallet. Och då, det handlar om, det är bra kreativa personer som sitter där, som har lärt sig varumärket liksom, och som lyckas. Liksom. Ja, men det är ju variationer på tema, för vissa visar upp burken i olika, på olika sätt. Men att de lyckas komma på nya, smarta, roliga saker liksom, år efter år. Eller åtminstone månad efter månad. Så de ska ha cred för själva skapandet, och sen så är jag med och styr tonaliteten genom att gå in vissa gånger och säga nej, nu tycker jag lite för mycket av det här, nu har jag varit för lite av det här, så att vi samarbetar på det sättet då. Hur snabb och spontana, förlåt, jag tog över. hur snabb och spontana kan de vara i det på, och hur kan de reagera liksom på interaktionen och så vidare? Ja, de reagerar ju på interaktion i så sätt att de svarar. Kommer det en kommentar som är vettig eller rolig eller negativ och känner att man behöver ett, det är läge för ett svar, då svarar de ju direkt helt enkelt. Och de svarar på udda tider också. De kan svara på natten och på helger och så vidare. Och speciellt, det var jätteviktigt i början, vi fick många fler sådana här kommentarer som liksom, oh, wow, vad snabba ni är, ni svarar ju hela tiden, ni är helt galna. Liksom, så att vi... På det sättet var ett sätt att plocka ganska enkla poäng helt enkelt. Så det gäller ju att byrån då inte bara tänker på kanske sina timmar, utan att är med i och bjuder på att vara med och bevaka och svara vid udda tidpunkter. Jag ser ju jättemycket likheter i vårt Facebook-arbete. När jag researchade er innan jag skulle hit så var Norrlandsguld, de bara pratar med mig. Fantastiskt. Ja. Bara humor och kul hela tiden. Det verkar skitkul på Facebook så här. Mm. Och jag var så här, alltså jag ryste lite nu när jag så här tänker på det igen, min så här upptäckte Norrland, men nu ska jag bara dricka Norrland, inte det här hipsterölet som är sjukt dyrt så här. Och så blir jag typ besviken när du sa att du inte använde hjärtan faktiskt. Öppna upp ditt hjärta. Alltså på riktigt, det skulle vara så otroligt coolt ifall Norrland skulle bara, oops, nu kom det lite så happy faces. Finns där. Vi som samma byrå jobbar ju med Dr. Pepper också, som jag också jobbat med tidigare. Och de har mycket mer sånt. De har jättemycket lolcats och regnbågar och unicorns och grejer. Och det funkar skitbra. Ja. Så att vi kör olika. Du får börja dricka Dr. Pepper också. Har vi någon mer fråga från publiken? Medan ni springer måste jag kommentera content marketing-aspekten från Johanna där. Jag tycker verkligen att ni ska läsa om ni inte har gjort det hittills.
det som har hänt runt EFN i veckan. Alltså apropå trovärdighet i om man väljer att börja producera. Jag har alltid kallat Handelsbanken för företags-tv. Jag har skrivit ett antal bloggposter om det och tycker att det har varit ett fantastiskt exempel på content marketing. När Handelsbanken väljer att göra en väldigt tv-lik produktion i tider då journalister och tidningar har ont om resurser. Finns inte heltidsreportrar som bevakar ekonomiområdet. Och så har man levererat en fantastisk tv-sändning på temat som sen också då förflyttade sig från Handelsbanken TV, för det fick man inte heta för Finansinspektionen, tror jag, för då lyder man under dem i EFN-formatet. Och då i veckan har det ju kommit ut nyheter hur mycket innehållet faktiskt har styrts. Och det där är ju intressant. Jag har faktiskt inte hunnit läsa alla artiklarna, men jag kommer göra en uppföljande bloggpost om det. För det här utmanar ju företagen i det innehåll som ska produceras. Och det kopplar ju tillbaka till mina poänger om äkthet. Och att vara väldigt transparent om den redaktionella processen. Det kommer ju tålas att faktiskt tala om vad gränserna är. Men jag har ju tittat på det och sagt att deras framgångsfaktor har varit att man har upplevt att innehållet inte styrs. Och om det nu avslöjas att det verkligen har styrs, så får du ju en helt annan klangbotten det hela. Liksom. Och är utmanande för företag som ska producera innehåll att vara jättetransparenta i den typen av avvägningar som görs. Publicistik är inget att leka med. Det tycker jag att man ska ta väldigt ansvarsfullt på. Och börjar man göra det som företag tycker jag att man ska vara jättetransparent. Präktighet? Nej, bra. Jag likar alltid Britt. Men jag tycker det finns en parallell också till, liksom, om man nu ska ta det slitna exemplet med Barack Obama, men det som gjordes i den kampanjen i första och i andra, det var att istället för att tro att okej, nu ska jag gå till henne som är journalist för att prata med honom, som det var först, så skiter man i henne utan går direkt på honom via de här kanalerna. Vi glömmer vi bort det, att vi ska vara så mycket, ja men hur ska vi nå ut med PR och PR-bror, men skit i dem. Ni når ju ut många, många fler på ert jävla flingpaket än vad ni kan någonsin nå via liksom media. Jag menar, här har vi ölburkar. Nu har inte ni börjat med så här helsidor på burkarna med samhällsinformation. Men jag menar, Arla är ju ett av de absolut största mediehusen i Sverige. Och använder absolut det för dåligt än så länge. Men det är också det här, en självförtroende att kunna. Nå, men vi kan säga någonting annat. Och att man kan bli älskad som Norrlands guld för att ni säger helt irrelevanta saker. Ingenting av det ni säger på Facebook är relevant överhuvudtaget ur marknadsföringssynpunkt. Och det är ju det som är så relevant. Och ibland ska vi vara så jävla liksom duktiga och det här ska vara targeted och det ska vara si och så. Vi ska precis slå an här liksom. Och bara, det blir sälj och reklam och ingen älskar reklam. Det verkar ju som att ni har fått ställa de frågor som ni vill ställa. Eller har vi en sista fråga? Eller kanske ett exempel på där man har lyckats engagera. Ja, ni kanske någon som vill dela med sig. Okej, vi möts på Twitter då. Ja. Härligt. Det var ett jätteroligt... Ja, där hade vi en fråga. Eller... Jag kommer att tänka på ett gammalt exempel från pappersvärlden. Jag har hört från kompisar som jobbar då i med opinionsstatistikbranschen. Och när det gäller kupongsvar som man har skickat ut hundratusentals brev. Och fick man tillbaka 2-4% kupongsvar så var det jättebra. Och då tänker jag på Nordlands guld då. Det motsvarar ju faktiskt 2 miljoner reklamutskick med kupongsvar. Mm. 40 000 likes. Ja, precis. Ja, siffrorna stämmer för kupong som du säger. Så att, ja, sett ur det synvinkel så är det väl ganska bra. Vi är nöjda. Än så länge. Får vi se vad Facebook hittar på. Mm. Härligt. Nu känns det som att vi har tömt alla frågor. Annars som sagt var så är dessa människor väldigt mycket på sociala medier. Så det går ju att få kontakt med dem och fortsätta diskussionen där. Så en sista gång då tar vi sista applåd. Gruppapplåd. Vi ställer oss upp. Och jag funderar ändå på med mina pepparkakor som jag började med där i början. Jag menar fin, jag tog ju det med tårtan och man förstår att man kan göra det lite större. Så jag vet inte med pepparkakan. Och jag har också känt att det är en kompis där i mitten någonstans. Att varje gång hon har kommit in så har jag märkt att jag har fått en viss connection kring det här med pepparkakor. Så att vem vet,
Ni kanske möter mig där på Facebook, Twitter, Instagram, någonting kring pepparkaka, en pepparkaka åt alla eller någonting. Vi får se. Eller om någon som blivit engagerad. Och kanske vi bara går och köper sen pepparkaka också. Vem vet? Tack så mycket för idag.